välkomna till Rovtopia med Sami här. Ja. Saka? Ja. Man hör inte så bra din röst. Jaha. Okej, jag vet inte varför. Okej. Vilken väg ska vi gå på? Vi kan gå in till den här världen, kom. Vänta. Här kan vi gå och kolla där. Här. Ja, men du kan komma. Jag ska visa dig den här världen som jag hittar. Jag vill M2003. Jag vet. Oj, det är som ska ta sugar, okej? Okej, men jag kan inte ta för det är fullt. Ska jag ta? Visst, du kan plantera tillbaka. Oh shit, vad mycket märkligt. Ja, Vänta, Saka har inte vingar. ja, jag tror det. Kan jag få? Nej, jag har bara den här som jag har. Oh shit. Du får ta diamanter också om du vill. Okej. Det spelar ingen roll. Det kan vara alltid plantera nya. Är den där ny som du har? Den där är staven, är den ny? Ja, jag skjuter en. Ska plantera här. Okej, jag ska plantera några andra saker. Ja, vänta, jag går och hittar en bär. Jag ska nog plantera. Finns det fortfarande? Ja. Aha. Vänta, jag går och letar en bär. Men du kan plantera på den här. Ja, jag ska gå. Vi går in på... Jag hittar en bär. Vänta, jag ska skriva.